Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Gud vad ljust det är här inne, jag är så himla trött. Klockan är morgon för mig och jag tänkte idag att vi skulle testa ett fullt ansikte med alla grejer som jag köpte i min senaste Lyko-haul, alltså Essence. Och det här ska bli skitkul. Essence är ju ett jättebilligt märke som har funnits sedan tidernas begynnelse, men relativt nyligen har kommit till Sverige. Jag tror inte att någon av de här produkterna kostade över 50, kanske ögonskuggspaletten, men jag tror inte det, utan det är väldigt väldigt billiga grejer. Jag kommer lämna reklamlänket till allting här nere, men oavsett så tänker jag att vi hoppar in i videon. Jag ska lägga lite ögonskuggsbas för att det har jag ingen, och sedan så kör vi ögonskuggan det första vi gör. Okej, så jag satt här en ganska bra stund, swatchade lite och pratade mer, och jag insåg att kameran inte var igång. Det är därför nu paletten ser använd ut. Amazing. Jag hann i alla fall inte börja innan jag såg att den var av. Jag har i alla fall tänkt att jag tror att jag kommer använda den här. Den här är skimrig, jag trodde att den här var matt, men jag tror ändå att jag ska fortsätta min plan. Sen är jag jättesugen på att använda de här. De här ser helt fantastiskt fina ut, de här metalliska, wow. Så att jag tror att det blir lite sånt här idag. Rosigt, det är ändå en rospalett, jag tycker såna här färger är jättefint verkligen. Så jag tror att vi kör någonting sånt på ögonen. Jag har ju också ögonskuggspenslar. Vi ska se här då, jag har lite olika. Jag tror jag ska ta ut dem ur sina förpackningar. Nu ska vi se, jag börjar väl här på någonting. Jag har redan gjort mina bryn, jag fyller typ inte i dem så mycket nu för tiden, utan jag använder bryngelé och kanske lite penna. Så att jag kommer inte använda den här snedskurna till brynen, men jag kommer att använda den ändå på något sätt idag. Det här är alltså deras eyebrow brush, det är en snedskuren, den känns jättefin. Sedan är det då deras eyeshadow brush, och den verkar bara heta eyeshadow. Nu ska vi se här, jag kan få ut dem här. Det här är, den heter bara eyeshadow, det är som en liten plattare, lite fluffig. Såna här älskar jag att använda under ögat. Sedan har jag en angled crease brush. Nu ska vi se här. Kan jag få upp allting. Och det är, oh I like this. Det är en ganska fluffig pensel som jag tror är nice att packa på med. De här känns väldigt väldigt nice för att kosta så extremt lite pengar. Och så sista då som jag är mest taggad på och som jag också tror är det som flest liksom är sugna på överlag när jag pratar om det i min haul och så. Ska vi se om jag kan få upp den. Det är den stora fluffiga penseln. Och den känns också väldigt lovande, måste jag säga. Vi får se hur det blir, det är alltså de jag kommer att använda idag i första hand då. Jag har lagt på ögonskuggsbas redan och nu kommer jag att börja med den här. Eller, jo men jag gör så, nu ska vi se. Jag börjar med den här som jag swatchade först, den lite mer mörka röda tonen, och packa på i ytterkant. Och det kommer jag göra då med den här angled crease brush som är lite snedskuren som sagt, men ändå fluffig. Och den kommer jag då packa på båda ögonen i ytterkant. Okej, okej. Nu då så har jag packat på den här lite grann. Penseln först och främst, ganska styv ändå. Alltså jag gillar den att packa på med, men den bländar inte jättefint. Den här skuggan är också helt klart skimrig eller metallisk, men den är inget svår att blända och den blir väldigt fin. Även på ett ställe där jag vanligtvis har, vad ska man säga, matta skuggor liksom. Så jag gillar den faktiskt väldigt mycket, paletten framförallt. Borsten är okej hittills tycker jag. Jag kommer gå över lite grann med den här nu. Det här är alltså den stora, åh jag fick något i ögat. Den stora fluffiga penseln. Och den här heter ju då bara Eye Blender Brush. Så jag kommer gå över kanten lite grann. Sedan kommer jag gå in med den här ljusare rosa som är precis kant i kant, som verkar matt, och blända kanten på hela den här skuggan som jag har lagt. Men jag bländar först den mörka skuggan lite mer, för jag tyckte det var svårt på den första penseln. Och sedan går jag in med den ljusare skuggan. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här penseln. Problemet är inte formen eller så, den är jättefin så, men den är nästan lite för mjuk. Den plockar inte upp pigment på samma sätt tror jag som typ min en annan fluffig pensel. Jag ska bara jämföra lite. Ja, kanske. Va? Nej, den är lite för mjuk liksom, så att den flyttar inte pigment så himla smidigt. Jag tycker liksom att det går fortare med en av mina andra penslar. Den gör fortfarande jobbet, men den gör den bara inte snabbt nog, om ni förstår, hänger med. Men jag gillar den fortfarande, jag gillar de här skuggorna jättemycket, själva färgerna då. Jag tar den här platta penseln, eller den här platte fluffiga som jag pratade om under fransarna. Sen kommer jag då att ta de här två tror jag som jag swatchade och lägga på själva locket.
mycket. Och jag börjar med den här som är lite mer rosé. Den påminner mig väldigt, väldigt mycket om en skugga ifrån... Wow. Ifrån Soft Glam tror jag att det är. Jävlar, vad fin. Soft Glam ifrån Anastasia Beverly Hills då. Oj, vad pigmenterad. Och vad lätt jobbad. Jag älskar den här färgen. Den här, det här är min typ av färg. Sedan tar jag då den ljusare champagne, eller vad man kan kalla den längst in. Åh, wow, den är också jättefin. She is beautiful! Så jäkla fint. Alltså verkligen. Så jäkla fint. I'm very impressed. Jag tar den här fluffiga bara och går över kanten så att det är bländat hela vägen. Det var inte så obländat. Upp. Jag kommer nu ta den här snedskurna penseln. Den är dock inte jättesnedskuren, den är mer rak. Men oavsett så kommer jag ta den och den här mörkaste bruna som är längst där och lägga längst med fransraden. Och det är, jag vill skapa en liten sotigare effekt längst ner, så vi får se hur det går. Den är inte jättemörk. Jag hade gärna sett att den var inte svart kanske, men lite mörkare så att den hade synts lite mer så här. Men den här är matt och väldigt, väldigt fin. Påminner mig också väldigt mycket om Cypress Amber ifrån Anastasia Beverly Hills. Men fin ändå. Jag tror att den där kommer göra mycket effekt liksom när allt annat är på. Jag springer och sätter på mig ett par fransar och tvättar upp under ögonen. Det lilla som ramlat ner, det är dock väldigt, väldigt lite. Och så får vi se hur det ser ut innan vi fortsätter med ansiktet. Okej, jag tycker att den här ögonskuggan blev super fin. Spontant så tycker jag jättemycket om paletten. Jag vill gärna testa den mer. Men penslarna tycker jag är okej. Speciellt för priset, för de är väldigt, väldigt billiga. De känns väldigt bra, men jag tycker att de är något mjuka som sagt. Men det kanske är en vanlig grej också. Men de är också godkända, men inte mer än så. Men ögonskuggspaletten tycker jag är jättefin. I love it. Nu fortsätter vi med basen. Jag har ingen primer, jag vet inte ens om Essence gör någon primer, jag tror aldrig att jag testat någon. Men jag har en foundation, och det här är deras Stay All Day 16 Hour Long Lasting Makeup. Och jag har den här i färgen Soft Vanilla. Nu ska vi se, jag ska ta bort plomberingen här bara. Soft Vanilla, jag har ingen aning om den här färgen, det är det negativa med ett märke som bara finns i på nätet. Nu ska vi se, jo men den här färgen kan nog vara ganska bra. Och vet ni vad jag kom på nu? Jag har ju en svamp, jag måste gå och blöta den. Det här är lilla svampen, det här är Make Up and Baking Sponge ifrån Essence. Som vi ska använda, den slänger vi på marken. Den är ganska hård men inte så farligt. Jag springer och blöter den lite fort och låter det här ligga på pannan så länge. Så ska vi testa att applicera den. Okej, alltså den blev väldigt mycket större, den är också mjukare men jag tycker fortfarande att den är ganska hård. Men vi får se, jag testar. Så jag applicerar helt enkelt den här foundationen. Foundationen ser som sagt ut att kunna vara ganska bra färg. Jo, men jag tycker nog ändå att det är en ganska ok färg. Den här var en av produkterna i hålen som folk bara älskar. Luktar ganska starkt. Ser ut som att det kan vara ganska hög täckning faktiskt. Vet inte riktigt vad det skulle vara för täckning. Long lasting och lightweight makeup provides a flawless silky complexion that lasts all day. Easy to apply due to the soft texture. Det håller jag med om. Den spreadar väldigt, väldigt fint. Jag har ganska mycket rodnad idag. Jag har haft det de sista dagarna. Så jag är tacksam över att det är lite högre täckning. Svampen är ganska hård, men den är okej ändå. Den tar också in ganska mycket produkt. Det tror jag att ni ser att det är liksom... Åh, kliar näsan igen. Nej, men den har sugit in ganska mycket produkt. Det är svårt att visa. Men... Det är många svampar som gör det. Det här är definitivt inte en ny favoritsvamp, det kan jag säga. Men den är också sjukt mycket billigare än de flesta svamparna. Så där beror lite också på vad man väljer att lägga pengar på. Själv tycker jag att det är viktigt med en bra svamp. Men samtidigt förstår jag om man inte vill lägga så mycket pengar på en svamp eller inte kan lägga så mycket pengar på en svamp. Då tycker jag definitivt att det här är ett bra alternativ. Men jag tror att ni hör att den är ganska hård liksom. Den här foundationen är väldigt högtäckande. Måste jag säga. Färgen är väldigt neutral, den är nästan lite grön i undertonen. Men den är väldigt neutral ändå måste jag säga. Den är absolut inte rosa men jag vet inte. Lite oklar underton.
Jag vet inte om jag direkt tycker att undertonen är varm, men jag tror att den matchar mig ganska bra. Om ni tittar mot mitt bröst liksom, här är det öppet. Och man försöker se bort att jag har lite rodnad där också då, så tror jag att man kan köpa färgen ändå. Jag kan definitivt ta den här på mig idag. Det var ju tur eftersom jag ska till jobbet då. Jo, jag gillar den nog ändå tror jag. Man behövde inte mycket heller. Kan jag säga, den var väldigt väldigt dryg. Det här kan nog bli riktigt jävla bra. Om den här håller fint hela dagen. We got a winner I believe. Som sagt, fruktansvärt billig foundation. Och är den som sagt waterproof och long lasting, så att den verkligen sitter på min hud hela dagen, då kommer det här bli en vinnare i sommar, ni vet. Ska jag zooma in lite grann så ni får se. Nu är ni väldigt väldigt nära hörni. Det syns att jag är sminkad, absolut. Det ser inte kaos ut på något vis. Jag tycker att den täcker det mesta, kanske lite lite rodnad som spikar fram, men det stör mig inte. I like it. Svampen är som sagt väldigt hård, jag tror att ni ser det också, att den flyttar min kind väldigt mycket. Men jag gillar den ändå måste jag säga, so far so good. Så här ser den då alltså ut, helt utan någonting annat. Jag har ingen primer under. Jag har givetvis smörjt in ansiktet och så, men I think I like it. Som sagt, man behövde inte så mycket. Jag tror att man skulle behöva mer än vad man behövde. Men definitivt ett superbra betyg bara vid första applikation. Det ska bli jättespännande att se hur den applicerar under dagen, som jag precis har sagt. Så Essence Day All Day 16 Hour Wear. Jag har ingen ny concealer för jag har testat alla. Och det här är ju min absoluta favorit billiga concealer, alltså så här billiga. Det här är deras Camouflage Matte Concealer. Och det här är också waterproof. Jag tror att de här är samma, ja, skitsamma. Den är i alla fall svinbra. Och jag har den här i färgen 10. Den här har jag använt 10 000-tals gånger här på kanalen, så I love it. Så den applicerar jag, blandar ut lite fort med svampen och sen går vi över med puder. Pudret visade jag inte i min S eller Lyko-haul, men jag visade den i min månadshaul förra månaden. Det här är Essence My Skin Perfector Loose Fixing Powder och jag har valt den i 10 light. Och den tänker jag att vi ska sätta allting med. Och den här var jag jättetaggad på. Det var därför jag blev sugen på att testa just lite mer från Essence. För att den här hade fått bra betyg på nätet. Så vi får se. Jag häller upp lite i locket. Den ser ganska mörk ut, men jag hoppas att den är translucent liksom. Annars kommer det bli en mess. Jag ska använda en puderpuff som vanligt. Jag använder Linda Hallbergs variant, som jag älskar. Jag tar på puffen och sen så snurrar jag alltid in det lite i puffen och liksom slå bort så att det ligger i puffen. Sen behöver jag en sån här. Lilla svampen behöver jag bara för att, om det har lagt sig lite. Okej. Det blir inte mörkare. Det blir alltid lite mörkare när det är matt liksom än glowy. Men inte liksom, färgen på pudret påverkade liksom inte hur det löser på huden, i alla fall inte i mitt fall. Jag fokuserar på under ögat och lite här runt munnen eftersom jag ska vara iväg ganska många timmar. Men annars så tror jag att den här är ganska matt, den känns ganska matt. Så jag applicerar inte på så mycket större område. Wow. Snacka om blurring. Alltså verkligen, jag ser super smooth ut. Alltså man kan se len ut och så kan man se texturerad ut. Den här fick mig att se jättelen ut. Och det är ju ett bra betyg när det stod instant blur effect, natural matte finish. Och det tycker jag verkligen att man har, eller att jag har. Super super fint verkligen. I really like it, hörru. Jag har en puderborste också som jag har köpt. Och det här är, tror jag, en limited edition. Det här är Face Brush It's Brush Hour. Och den ser ut så här. Mycket, mycket lovande. Jag ska bara slå bort, åh vad mjuk den är. Jag ska bara slå bort om det är något puder som inte liksom sitter fast. Super, super mjuk verkligen. Men anledningen till att jag köpte den här är för att jag tänkte att vi skulle använda det till ansiktsgrejerna. Och det första jag ska använda till ansiktet är Contouring Duo Palette. Och jag var tvungen att köpa den här i den mörkare av de två. Men jag tycker inte att den är så mörk, den här är darker skin, det här tycker jag är ganska rimligt för mig. Den här kanske är något, något för mörk för mig, men den här kommer definitivt att funka. Så, vi ska se här lite.
Ja, men det är ungefär rätt tror jag. Jag kan använda den ljusare sidan av de två. Jättemjuk pensel. Det här skulle jag också säga, jag förstår att det kan vara skillnad om det är tänkt till en lite mörkare complexion än vad jag har, eftersom den heter Darker Skin. Sen är Essence inte den mest inklusiva märket tyvärr. Men den är rätt varm, alltså den är inte speciellt grå eller så. Och den heter contouring, så jag tycker att den borde vara det, eftersom det inte är ett solpuder. Men jag får applicera det här lite mer som ett solpuder. Penseln är jättemjuk, den gillar jag verkligen. Den har lite så här soft matte feeling också på handtaget, så den är väldigt bekväm att hålla i. Which I like a lot. Så lite på. Okej, den här färgen var jättefin på mig tror jag. Jag tycker det. Som sagt, kan ju inte använda den mörkare av dem, i alla fall inte nu. Kanske om jag är lite ute i solen i sommar eller busar mig, så får vi se. Men den här, I like. Applicerade jättefint, känns inte fläckig. Applicerade snabbt, applicerade lätt. I like it. Jag behöver inte bry mig så mycket om pannan för jag ska ha mitt hår utsläppt sen. Men so far so good, jättefint, jätteskön att hålla i. Jättemjuk, I like it. Vi går vidare med rouge, samma pensel. Det här är Essence Blush Lighter, Gradient Powder Blush. Och den här är i färgen Coral Sunset. Det är en matt och en skimrig del. Och jag kommer att swirla ihop allting. Den här var det också jättemånga som bara, gud vad fin. Så jag kommer bara ta över hela så här. Slå av lite. Samma pensel. Jag ser den inte. Jag kanske tog för lite. Det kommer inte upp någonting på penseln. Det händer ingenting. Jo då, kanske. Väldigt lågpigmenterad i så fall. Jo då, men den kommer upp, men den är inte så högpigmenterad. Så jag kan dra i här ganska mycket. Men den är här. Jag önskar också att jag hade valt en lite kallare rouge, eftersom jag valde rose-grejen här. Men det var den här färgen som var kvar och jag föredrar ju vanligtvis. Gud vad opigmenterad den är. Jag får verkligen gräva ner här i. Jag gillar ju vanligtvis ett ganska varmt rouge. Den har väldigt fint, den har en väldigt, väldigt fin lyster som jag tror att ni ser. Men inte super mycket färg, och det är som sagt någonting bra tycker jag. I alla fall när man är så här ljus som jag är, så är det jobbigt med förpigmenterade rouge, för att det är så, det blir så lätt clownigt liksom. Men den här gillade jag. Lite väl lite pigmenterad. Frågan är om det är för att den här är lite mjuk, vi ska se. Jag kanske kan testa med någonting annat. Det här är Linda Hallberg. Nej, det är den matta sidan. Den vill jag inte plocka upp. Skimret plockar upp, men inte den matta sidan. Jag är ju väldigt lystrig nu på kinden, men jag har ju inte så mycket rouge. Så mycket eller liksom rodnad liksom. Highlighter i alla fall är Essence The Highlighter. Och det här är i färgen Hypnotic 20. Det är en ganska varm, jag tänkte att den då skulle passa ihop med den här. Nu är jag ganska highlightad redan, men vi kör lite mer. Det här är Linda Hallberg 306, som jag älskar, min favorit. Åh, yes, vad fin. Kolla. Vad fin. Det är en ganska ljus guld, men den är varm. Kolla. Wow, I like that. Okej, det här var en av de bästa grejerna hittills tror jag. Kolla bara, vad fin. Gud vad fin. Jag tog lite mycket bara. Då går jag alltid över med den stora penseln som jag använde nyss. Den här var jättefin. Skulle 100% använda igen. Eller kommer 100% använda igen. This one I like. Det här var pudret hittills, och highlighten tror jag är det bästa hittills. Vi är snart klara, men vi kan köra igenom gången i slutet som vanligt. Men alltså, wow, I like it. Jag köpte två stycken läppprodukter och jag vet inte riktigt vilken jag ska testa. Det här är ett läppstift, ett vanligt. Det här är alltså deras Ultra Last Instant Color i 07. Sedan har jag ett liquid lipstick i Stay 8 Hour Matte
i duckface. Men jag tror faktiskt att vi ska ta det här läppstiftsformatet, för att jag är ganska torr på läpparna. Så jag kommer att applicera nu så ni får se hur det är. Sen så ska jag gå och käka och sånt. Det är imorgon nu ju, klockan är 9 ungefär nu. 9 och, jag kan kolla exakt, 9.08. Så att jag, det är ganska många timmar innan jag ska till jobbet. Jag vill bara att ni skulle få ett ganska fair wear test. Så därför så kommer jag nog applicera nu och sen ta av det och sen applicera till jobbet liksom. Väldigt krämigt. Det här var en väldigt fin ton till rosögonen. Eller rosé. Det var en väldigt, väldigt fin färg. Passar ögonen väldigt bra. Och de är väldigt krämiga. Jag tycker oftast att sådana här typer av long lasting bla bla är väldigt matta. Och jag lever inte det livet längre. Jag tycker inte att det är så himla nice. Så är det. Jag ska bara göra min ögonskugga under ögat. Lite mascara där. Släppa ut håret. Sen får ni se hur det ser ut. Och sen kör vi check-ins under dagen. Så, nu är jag alltså färdig, så här ser sminket ut. Jag tycker att det blev as nice faktiskt. Jag gillar det här lite kallare tonerna med mitt svarta hår och det svarta, men du vet, I like it a lot, så här blev det i alla fall. So far so good. Foundationen känns jättebra, puder känns bra, highlighter känns bra. Alltså allting känns bra egentligen. Borstarna lite så där och det här rouget lite så där. Jag önskar att jag hade lite mer rouge på mig. Men det är så det är. Jag tänker att ni alldeles strax ska få se hur det ser ut väldigt väldigt nära, men jag kör alltså check-ins nu. Klockan är som sagt, ja, jag la bort min telefon, men typ 9:15 och vi kör check-in tiden från klockan 9 ungefär där jag applicerade foundationen på då, så ni får se hur det ser ut. Så från klockan 9 och jag ska vara på jobbet klockan 14, så ni får i alla fall en check-in innan dess. Så jag hoppas att ni är taggade på att se hur det här sminket ser ut under dagen, för nu kör vi. Jag kan tyvärr inte visa er i fönstret som jag brukar göra, för att det är strålande sol, så ni kommer inte se ett jävla skit. Den ser väldigt bra ut på nära håll också tycker jag. Vi får se vad ni tycker, men jag tycker att det känns väldigt väldigt bra. Så här ser den alltså ut efter direkt applikation när jag är färdig. Så får vi se hur allting applicerar, eller hur allting ser ut om några timmar helt enkelt. Så, nu är klockan 12:20, jag har haft den här på mig 3 och lite timmar. Allting ser fortfarande precis lika bra ut som det är. Jag har inget läppstift kvar för jag har käkat 2 gånger nu, eller ja. Jag har druckit kaffe på morgonen efter det här i alla fall, och sen har jag käkat lite lunch nu. Så det ser bra ut alltihop. Jag vet inte om det har släppt lite här kanske, men jag tror inte att det är foundation och deras fel. För att som ni ser, jag satt upp håret för att det var så jävla varmt ute när jag och Harley var ute och gick. Så jag tror att jag ska ha uppsatt sen, för jag orkar inte ha det nedsläppt. Men allting ser jättebra ut. Det ska bli spännande att se. Möjligtvis att det har lagt sig lite, ni vet så här, i typ skrattlinjer och så, men bara lite. Jag tror jag skulle kunna fixa det om jag ville. Typ du vet, med typ en beautyblender och lite nytt setting powder typ. Men jag struntar i det nu för att vi ska testa hur den ser ut. Men det ser väldigt och känns väldigt bra ut. Sen ska jag sätta på mig mitt läppstift igen. Och sen så ska jag faktiskt börja röra mig mot jobbet snart. Jag börjar inte förstå klockan 14, men ni förstår. Men jag ska försöka göra en check-in på jobbet. Annars så får ni se hur det ser ut när jag kommer hem efter 19 ungefär. Hallå på er mina sköna bönor. Nu är klockan 19:26. Det betyder att jag har haft sminket på mig i 10-11, typ snart 12 timmar. Och jag är mycket imponerad. Min bas ser mer eller mindre perfekt ut. Jag ska zooma in er lite förresten. Alltså min bas ser mer eller mindre perfekt ut. Jag börjar bli lite, vad ska man säga, den har börjat liksom luckra upp sig lite här. Ser absolut inte dåligt ut. Lite har försvunnit på näsan. Och då har jag kört elskoter, ni vet. Och då blir jag snuvig. Så att jag är inte sjukt snuvig utan bara snuvig från det. Så jag har varit lite så här. Och ja, runt munnen liksom, det jag har käkat. Jag har precis käkat igen nu, så det är därför läppstift och sånt är borta. Och det här är den sjukaste jävla foundationen. I'm shook alltså, men där ser ni i alla fall att min bas ser fruktansvärt flawless ut. Fattat, det här är 12 timmar, jag har jobbat, jag har varit på lång promenad, jag har kört skoten till och från Göteborg. I'm very excited. Jag zoomar ut er och så pratar vi sista. Så saker som jag definitivt 100% handen på hjärtat kan rekommendera är foundation, concealer, puder. Wow!
Jag kommer behålla alla, jag älskar den. Borstarna tycker jag är okej, okay. Behöver man väldigt billiga penslar så tycker jag att de här funkar. Helt okej. Ögonskuggan, jättefin. Highlighter, läppstift. Läppstiftet ligger i min väska fortfarande. Contour och det. Ni hörde mina åsikter, de har egentligen inte ändrats. Ni ser ju hur min bas ser ut. Longwear, det som ändras mycket när jag har på mig en hel dag är ju givetvis hur allting sitter kvar. Och det ser nu, jag tycker highlighter, allting, contour sitter bra. Förutom lite här uppe kanske. Men det jag har gått så här också för att jag har satt upp håret. För att jag orkar inte ha det utsläppt. Och så. Men jag gillade det jättemycket, så det här var en jätterolig testervideo. Jag hoppas att ni också tyckte att det var roligt. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!